Hol te emel meni för redigering i modul 2. Hej, Satish Patel heter jag, IKT-coach vid Humanistiska fakultet. Hol te emel meni, hur ser den ut? Då ser den ut som så. Här är då den här menyn. Och med den här menyn kan man skapa saker och ting i Moodle, olika lärobjekt. Så, vi tar oss till Moodle-framsidan. Och då ska vi skapa en resurs eller en aktivitet. Det är alltid samma utseendet på menyn. Om vi till exempel skapar en webbsida, en sida i Moodle med information. Så här kan vi skriva om textanalys till exempel. Och sedan skriver vi kanske den igen för att det fungerar som en slags indexsida. Så detta är bara en beskrivning till den titeln. Där det står innehåll, där ska du skriva saker till. Du kan göra den här större om du vill. Eller så om du klickar här, då kan du få det som en hel sida. Nu ska vi göra texten här lite större. Så, jag kan skriva textanalysverktyg. Och sen ska jag ha olika information här som jag kan skriva in. Och då, ni ser ju här, har man den vanliga menyn för att göra fet stil och kursiv och så vidare. Du kan ändra färg där. Kanske den färg du ska applicera. Och sen kan du lägga till en bakgrund om du önskar. Så. Man kan förstås göra den här till bullet points eller siffror. Du kan flytta in den lite mera och flytta tillbaka den. Sedan kan man länka den. Genom att du markerar den, då ser du att den här ändras färg. Är det icke markerat, då är den som grayed out. Men om jag markerar den och klickar på den, då kan jag få en URL-adress. Kanske skriva. Och då måste jag som kopiera in den från någonstans. Till exempel om jag har DN. Då kopierar DNs URL-adress. Och tillbaka till... Vad hade jag då kursen här? Redigera sidan, där var det. Ursäkta, tillbaka. Och här klistrar jag in den. Och ska den öppnas i detta fönster eller ett nytt fönster? Jag ska öppna ett nytt fönster här och infoga. Och nu har jag gjort den här till en länk. Nu ska vi få se alldeles strax. Vi kan spara och visa. Och då ser du att när jag klickar den här, då öppnas vi ett nytt fönster. Ska fortsätta redigera. Du kan klicka på redigera inställningar här eller gå till framsidan och göra om den. Jag ska klicka på redigera inställningarna. Då kommer vi till den här sidan igen. Och här i innehållet kan jag skapa andra saker. Till exempel lägg till en bild. Eller länka en film som jag laddade upp i Moodle. Som sagt, det är alltid samma verktyg. Observera, om du ska klistra in från Word, då måste du klicka på den här först. Här klistrar du in och sen klickar du in foga. Word har andra formateringar som leker inte riktigt bra med Moodle här. Du kan även lägga till en tabell här. Som sagt, det är alltid samma verktyg. Du kan förstås ändra olika format och så vidare. Och det finns några som är alltid ordnat i Moodle så du får samma typ rubrik, till exempel rubrik 1.
och sen kan du göra den här till rubrik 2, 2 eller 3. Det blir en annan storlek. Klickar vi på spara och visa. Då ser det ut så.